Du sa att Beatrice Ask ringde och då var det lätt att tacka ja, men det där blev jag nyfiken på. Hur gick det till? Ringde hon bara upp och frågade om du ville bli justitieråd eller fick du komma på intervju? Eller? Nej, hon ringde upp och det var strax efter älgjakten. Mm. Och jag hade träffat henne förut och talat lite jakt så att jag visste att det jagades i hennes familj, men hon inte själv jagade. Så hon blev ju snabbt intresserad av älgjakten. Det där med att jag skulle bli justitieråd, det klarade vi av fort. Och så pratade vi lite älgjakt och så var det klart. Men det fanns naturligtvis en beredningsprocess. Men den beredningsprocessen tog inte jag del i. Överhuvudtaget inte. Jag hade visserligen hört ryktas att jag kunde vara aktuell. Okay. Men det var inte som så att någon frågade mig någonting eller det skedde någonting på det där viset. I efterhand så vet jag, jag kanske visste redan då lite grann hur det gick till, men i efterhand har jag fått bättre insikt eftersom jag själv sitter i Högsta domstolen. Och kort sett så är det väl som så att det finns tjänstemän som bereder detta departementet. Nu ska man komma ihåg att det är en skillnad mellan kallelsetjänster och icke-kallelsetjänster. Icke-kallelsetjänster är sådana man ansöker till. Och det är alla domartjänster utom vissa lagmän i tingsrätter, lagmän i hovrätter och justitieråd i Högsta domstolen. Där söker man inte, utan man kallas. Det efter den gamla principen kungen kallar. Mm. Och där finns då... Fast nu var det Beatrice Ask som kallade. Ja, det kungen kallar inte längre, utan det är ju regeringen. Det är ju hon som gör det på regeringens vägnar. Och i varje fall så har de ju då ett beredningsförfarande som går till på det viset att man på departementet skannar av marknaden, om man uttrycker sig på det viset. Och gör väl små intervjuer av människor i omgivningen. Vad man tycker om den och den. Så stämmer man av med Högsta domstolen. Från Högsta domstolen så kommer lite inspel. Vi skulle gärna vilja ha en som har varit advokat. Vi skulle gärna vilja ha en som är förmögenhetsrättare. Och lite olika kriterier. Ibland kan det till och med komma namn från Högsta domstolen. Den där personen har vi sett. Han eller hon skulle vi gärna vilja se hos oss. Och så blir det en process som till slut mynnar ut i att det sker en föredragning för justitieministern. Och så vitt jag förstår sker det också en föredragning i statsrådsberedningen. Och när det har varit grönt hela vägen där, då ringer man upp och frågar. Så ringer det på telefonen. Och det kan hända. Det har hänt någon annan gång att där man frågar sig nej och då får man börja om igen. Trots att regeringen kallar. Ja, man säger ju inte nej när kungen kallar egentligen, men det har faktiskt hänt. Så det är väl i stora drag så det går till. Och jag blir alltså inte utsatt för någon intervju eller någonting sådant. Och där kommer ju tycker du det är märkligt? Ja. Jag visste ju att det, man du visste inte, att det gick till så här såklart. Gick till men... Så. Men jag tycker nog det är lite märkligt. Och då kommer jag tillbaka till det här med min idé på en senat. Det är självklart att de högsta domstolarna innan de utses ska inte frågas ut av senaten. Ja. Ja. Din senatsidé, vilka tänker du dig skulle sitta där eller skulle hamna i den? Elderly statesmen. Sådana som in med lite grå eminens. Ja. Det kan mycket väl vara sådana som har varit partipolitiskt verksamma, behöver inte ha varit det. Det kan vara näringslivsföreträdare, det kan vara journalister, vad som helst. Men människor som har varit med i samhället.